Har du funderat på att åka på språkresa i sommar? Varför inte komma över till Rovaniemi och vårt campus i den finska urskogen? Här får du lära dig tala det finska språket som det finska språket ska talas. Ni får träffa trevliga finska män. Och lära dig se skillnad på de finska träslagen. Så som gran, fur, tau. Vi garanterar också barnen deras första fylla med rutinerade finska alkoholister. Så gör som många andra. Kom till de tusen sjöarnas förlovade land. Om du inte vill ha bråk, åk på bråk.